Fuskbyggarna är tillbaka. Och är det så att ni har blivit drabbade av oseriösa hantverkare eller bara kommit i kläm? Så då kan ni gå in på tv4.se/fuskbyggarna och anmäla er. Vi ska göra vad vi kan. Ja, ni ser ju vad som är på gång. Fuskbyggarna ska spelas in igen. Och jag älskar det här, för vi får hjälpa folk som har råkat riktigt jävla illa ut. Och ni ser vilka som är med. Martin och Anders, BTH-bygg och så vi då som fixar elen och VVS:en. Det vi saknar kanske just nu är de där riktigt, riktigt vassa ansökningarna. Ni som har blivit dynglurade av riktiga jävla skojare. Jag vet att det finns familjer som är knäckta ekonomiskt och psykiskt på grund av de här jävla byggskojarna. Ni kanske inte ens orkar skicka in de här ansökningarna, men det finns kanske vänner och bekanta som kan hjälpa er. Så ni som känner någon som har blivit riktigt jävla lurad, maila tv4.se/fuskbyggarna. För det här kommer bli riktigt, riktigt bra. Vi ses. Vi vill hjälpa er.